Open up! Helvete, gjorde jag så där för? Jag trodde jag kunde prata med han där. Åh! Det är som vanligt när jag är igång. Det är fan som vanligt alltså. Kör lite offroad. Det där kan jag läsa om i gårdagens tidning, ta med pan. Är det någon av dem här där eller? Kan det inte vara. Ah, eller? Där är det, för fan. Ah! Vad fan? No, pleased to meet you. I'm truly honored to meet you. You got any biz? Call me. Mhm. Nu har vi så jävla mycket nummer här så jag vet inte vad. Ja men för helvete. Åh. Det går ju bra i vanlig. You like to mess with the corpse, huh? Whatever gave you that idea? Or wait. Scratch that. Rogue, Nash, the Raffens. You're on thin ice, B. You just like to mess with everyone. Uh-huh. Well, then I suppose it's a good thing I'm on your side, isn't it? Mm-hmm. Vad fan var det där? Ja, det här buggande spelet. And now for something, and you're right. You want him back? Let's talk. That's so. Rogue and his confidentiality. I might have known. The rail freight yard on Bonita Street. The one hugging the city line. We'll meet there. See ya. Men vad fan? Hallå? Vad är... Stanna! Det här är min snodda bil för fan. Va? Good, let's roll. All right. Nu kör vi. Oj. Nice ride. Lots of space. Practical. Aha, ja, okej. Please. Så kan vi göra. Vi drar. Jag har fast. Jag har fastnat. Han har ju. Men vad fan är det här? Come. I have found a good place to observe. We must just climb up here. Jaha. Now this way. Vad fan? Fick han den här huvud? I helvete. Alltså det här spelet, det har lite buggar här och var, men det är fantastiskt roligt ändå, är det? Åh nej. Åh, det här är... Ja, det här är... Helvete, det är ju som i GTA det här. Hela jävla armén efter mig nu. Ja, okej. Vad i helvete? Vad fan är det som händer alltså?
Men vaff? Vad händer alltså? Consoling, thanks. You said yourself, you didn't need any. Mitch, Bob. Let's drink. How to raise a glass to Scorpion. To Scorpion. Ah, okay. Ingen bugg där inte. Nej. Lite bugg va. Perfekt. Gonna try and get some sleep. Du har ju inga att dricka, hörde du? Okay, it'll be quite some time before the convoy comes through.